halvminuten och nu är det djup koncentration bland alla de som står här nere och strax ska få ge sig iväg. Och nu är de iväg, det 88:e Vasaloppet. Och ni ser vilken tryck det är på de som startar allra längst fram nu. Iväg över gärdet i Bergaby. Blink, blink kommer. Blink, blink, blink. Nej, Blink har brutit staven, nej. Blink har brutit staven, nej, vilket elände. Åk vidare, kom igen Blink. Kasta staven, kasta staven. Oj, nej, Blink har brutit staven. Och bakom jagade den ilsken Jörgen Blink. Blink som tidigare brutit staven och tvingats åka med trasig högerstav i nästan en halv mil. Distanserad med över minuten. Och han går direkt fram, vill visa upp att tjena grabbar, nu är jag här. Ja, då står jag här med startnummer 15494. Vad tycker du om det fina vädret då? Nej. Såna här dagar ska man hellre vara ute och grilla, köra skoter och vara med kompisar. Du har precis hit innan de drog grepet. Tror du att du är inne i mål? Nej, jag tänker kliva av här. Här har vi en dam som var sist. Hur känns det just nu måste jag ju fråga dig. Väldigt varmt. Kommer du åka vidare? Nej, jag stannar här. Varför inte? Det är för fint väder för det här. Nej, men du kan ju, solen kommer ju följa dig hela vägen till Mora. Nej, men nu ska man grilla, åka skota och sånt. Okay. Ja. Det är nästan en obegriplig utveckling. Fascinerande. Helvete! Jag glömde ut stugröret! Vad fan? Helvete. Fan, sorry Jörgen. Sorry. Är nu inte mer än 100 meter kvar och Jörgen Blink i pole position, men det är fortfarande Blink i täten och Jörgen Blink vinner för tredje året i följd. Han är trött, musklerna verkar, men han vet att det är ingen som slår mig på det här upploppet. Ja, då står jag här då med årets vinnare, Jörgen Blink, tredje året i rad. Vilken succé. Så där var väl lite så värst bra. Ny rekordtid också. Vad säger du om det? Ja, vi får väl se vad de säger på dopingkontrollen. Vad menar du med det, Blink? Ja, man vet inte. Kanske kan ha smugit in något preparat i kroppen. Så du påstår att du kan vara dopad, eller hur ska vi tolka det här? Ja, vi får se. Okay. Hur är det, Jörgen? Kommer känslorna? Jag såg att du blev väldigt känslosam nu. Kom alla känslorna nu, några minuter efter, och såg ganska oberörd ut i mål. Ja, det blir så att efter några minuter så börjar känslorna komma och man börjar förstå vad man har gjort. Och det är då det händer allt. Ja, hade du bra skidor idag? Ja. Det är ganska självklart om du vinner här kanske. Du kör väl på Matsus, eller hur? Gå fort ut för, så att säga. När det är Matsus.